Jag heter Malin Lagerlöf och jag är dramatiker. Jag heter Eva Dahlman och jag är regissör och vår föreställning heter Kvinnor över 40. Vad ska man med dem till? Och vi har jobbat med den här pjäsen ganska länge och det är en undersökning av någonting som kan verka lite otäckt och skrämmande, nämligen klimakteriet och åldrandet. Men dit ska ju alla människor, men det är någonting som man inte, eller alla kvinnor i alla fall, men det är någonting som man inte pratar så mycket om. Det handlar också, tycker jag, om kvinnor som en grupp och i samhället och gentemot andra kön. Vi undersöker huruvida det finns orättvisor eller inte orättvisor. Vi undersöker om kvinnor som kommer i klimakteriet är en belastning för samhället. Eller om kvinnor över 40 är en tillgång för samhället eller inte. Vi undersöker ojämlikhet, vi undersöker orättvisor. Och det är en väldigt rolig form. Och vi vill att alla ska komma och se den här föreställningen, inte bara kvinnor utan även män. Alla är välkomna. Mm. Och vi hoppas att man blir på riktigt gott humör i den här föreställningen och att man också blir ganska arg. Och lite ledsen blir folk också som tittar. Det gör ingenting.